det verkar som det regnar ute idag. Men vi ska väl ta oss ut det ändå. Hej! Sovit gott i natt? Har du sovit gott i natt? Nej, ja. Yeah. Okej, okay, det är okej. Okay. Okej, okay, det är okej, okay, ja. Lite kall? Lite kall, ja. Yeah. Okay. Ja. Det har regnat. Lite konstigt, ja. Men... Jag tror att det har regnat hela natten. Ja, mm, ja. Så, ja, vi ska väl ta oss ut på stan. Just det, måste rätta mig själv. Jag sa ju igår att det var ett litet samhälle med sådär 5000 invånare. Men faktiskt är det 5 miljoner i hela regionen, fick jag klart för mig. Så att, ja, det är lite mer rimlig storlek, kan man väl tro. Så, ja, vi ska väl ta oss ut i det här regnvädret. Ungefär 15-16 grader just nu, så att det är inte jättebehagligt och duggregn. Så att det man kan konstatera då, i alla fall, det är väl att även Syditalien har aprilväder. Men vi drar ut och ser vad som händer på stan. Io hai lavorato in Svezia? No, ho lavorato qua. Ah, ma come, sì, come mai in svedese? Incredibile. Come ti spiego? Da cresciuto. Svedese, greco. Tänk att man ska behöva åka till Sydspanien för att träffa någon som talar svenska. På en restaurang. Jag har inte hört att de inte Spicchi l'inglese, parlo italiano o greco? Italiano? Greco, no, parlo greco. No, parlo italiano. Me la no, dopo parlo italiano o parlo inglese. Ah, ok. Per andare in Grecia, dovevo venire tutto a Brindisi. Ho capito. Allora, prima c'erano svedesi, norvegesi, danesi, sì, finlandesi. Ma quanto tempo fa? 20-25 anni fa. Ok, perché io ho vissuto qui. 25 anni fa. E allora... Io lavoravo tipo PR, sai cos'è PR? Sì. Con il menù, fermavo, facevo mangiare le persone. Poi tutte le sere, poi sono stato tre mesi con una ragazza svedese. Allora poi dopo ci siamo dentro, passati anni. Certo, adesso mi ricordo. Certo. No, lo capisco però per rispondere. Sì, no, sì. Mi sono dimenticato così. Tieri si dice, no? Come si dice formaggio? Formaggio? Ust. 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 No. Come hai detto tu? No, Tiri è greco. È greco, greco. Sì, è vero. No, tirifetta sì, è greco. No, greco. C'è una confusione. Sì, sì. Ma le due lingue sono veramente diverse. No, il greco, lo svedese e il greco. Nel senso, perché prima si parlava lo svedese, passava il greco, passava il tedesco, l'italiano. Allora, c'è una cosa, poi, ma sei ragazzo, nuova testa. Spaghetti shot bull, frittanella. Shot bull, shot bull, shot bull. Bravo, è bravo. Det är otroligt. Ja. Det finns personer som talar svenska också. Nu hittar vi en polyglott. Då talar han grekiska, danska lite grann, eller vad sa han? Danska och norska, ja, och tyska och också. Precis. Ja. Det är imponerande. Ja. Det är imponerande. Ja. Det finns inte så många personer som kan tala alla de här språk. Men ja, vi tar en italiensk fika så länge. Ci va. Så vi har fikat lite grann. Träffar vi på en kypare som pratar alla möjliga språk. Eller åtminstone lite grann. Ja, men lite och ja. Det var lite kul. Han talar lite svenska, lite norska, tyska, men... Grekiska. Grekiska också. Italienska. Ja. Nej, han var rolig i alla fall. Här vi har en monument. Som är viktigt här. Och där har vi Scatalina Virgilio. Där har vi skylten. En romersk diktare. Ja. Men ganska fint där. Även om det är lite regnigt. Ja, det regnar inte. Men...
cioè, vedere i dog in te so bro, men io hoppo at imorgon det kommer att vara bättre. Ja. Så, vad har vi för plan? Vi ska träffa din kompis lite senare idag. Ja. Vi kommer att ta en fika. Och jag vet inte om jag kommer att tala mycket på italienska. Ja. Många personer. Blir det mycket folk? Ja, fler, ja. Fler än hon och vi. Ja. Ja, nu ska vi ta en liten promenad i alla fall för att se omgivningarna. Det är palmer och grejer här. Schysst. Kul. Nej, men jag tror att det blir nog inte så mycket roligare än så här. Nu har det regnat hela dagen, vi har jobbat lite, äter pizza, nu dricker vi kaffe. Ja, det är som det. Ja. Men det var intressant idag. Ja, första dagen. Det blir lite utflykter och sådär sen, så att jag tror att det blir bra. Ja.